många tränarutbildningar man än har gått, hur många matcher man än har sett, så finns det alltid någon som vet bättre. Och finns de inte i tidningarna, i radion eller på tvn, ja, då finns de hemma i tv-sofforna. För det är där vi är, de verkliga experterna. För hans snack, lämna din tipsen. Nu vill vi se attack. Nej, vad nu? Hur kan de börja med ett jävla bakåtpass? När livet suger vill jag ha nya mål. Men livet duger när det blir segervrål. Kolla här, en frispark ifrån 30 meter och han slår. Vad fan gör han nu? Vad fan gör han nu? Någon annan skulle ta den. När kommer rycket då? Vad är det där för pass? Va? Var finns taktiken? Det här blir en tittarstorm. Minns ni rubriken? Ja då. Vi är i vårt livsform. De får en straff på övertid. Det kan inte vara sant. Vi gör ett mål. Kom igen. Vad fan gör de nu? Albanien borta. Just det, 3-1 på en. 5-0. 5-0, vem gör målen? Mellberg! Dra helvete sitt! Ja, bashit. Vi ses i nästa vecka. Då ska de, då ska de gå. Vi tar dem då. Per Andersson och Peter Johansson. Ja, jag ska inte säga, jag är exakt likadan själv. Jag sitter framför tvn, jag gapar och skriker och vet bäst. Och då är det antikrundan jag tittar på, så då fattar ni hur det blir.